Tjena Fotomicke här. Ja, som ni ser så har jag gjort lite arrangemang här mitt i urskogen här. Vi ska gå och kolla här vad jag håller på med här. Ska vi se. Ja, som ni ser jag har lite bouncer och det här och lite reflexskärmar. Och vad är det jag håller på att fotografera här? Ja, det är guckiskor som jag kör här. Och självklart så kör jag ju då med Nikon D700. Så jag kan ta bilder här på ett enkelt sätt. Åh, kolla där! Så ser bilderna ut. Enkelt och bra. Man bara sopar på här och så känner man att där har man rätt. Och så kör man, synkar man här. Jajamensan. Och vill jag lägga lite mer ljus så har jag en liten sån här flash. Som jag använder också. Det är helt perfekt också. Kan man köra och belysa uppifrån, underifrån eller vart man vill. Sen kör jag då med guldreflexskärmen för att lätta blixtljuset lite grann. Beroende på hur jag vill ha det. Lätta det lite grann, få ett lite varmare ljus. Kan köra uppifrån eller nerifrån eller hur man vill. Helt otroligt. Och som ni ser så har jag myggnätet på mig för det är vansinnigt mycket mygg. Hej hej från Fotomicke. Ja, tjena Fotomicke här. Ja, jag kör ju fortfarande här med att ta lite bilder. Ja, jag har ju en fantastisk assistent med mig, Ville, när jag tar bilder här. Så ska vi se, här tar vi en bild här. Och så, helt otroligt. Ja. Får vi någon närbild där? Ja, ja, vi tar här. Ni ser, han är i bakgrunden här. Helt otroligt. Ja, då ska vi se här hur ni får se här en närbild på hur guckiskorna ser ut här. Ni ser här. Ja, helt otroligt. Och kolla här vad mygg. Kolla. Det är alldeles tjockt här på min hand. Med mygg. Oj, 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 oj. Det är därför jag...